stor dag för bolaget och jag är så glad att se så många som är här idag, inte bara bolaget men också våra duktiga rådgivare. Det är ett viktigt steg för oss i vår utveckling att ta bolaget nu till noterad miljö. Det är ett jätteviktigt steg i utvecklingen av vår första produkt som kommer, när den kommer ut på marknaden, kunna göra otroligt stor nytta och behandling och diagnos med personer med infektionssjukdomar. Jag vill framförallt säga tack till hela bolaget, ledningsgruppen och styrelsen. Det är ert jobb varje dag som gör det här möjligt. Men det är ett privilegium för mig att jobba tillsammans med er allihopa. Det ska bli jättekul att ta bolaget in i framtiden med er här. Right tomorrow.